rådhuset, en nygotisk tegelbyggnad som fullbordades 1897, ligger i stans hjärtpunkt i direkt anknytning till hamnen och Stortorget. Från dirigerar stans myndigheter den snabbt växande utvecklingen, om vilken vi ska orientera oss närmare genom stadsfullmäktiges ordförande, riksdagsman Berling. Förlåt, men vilken fråga, eller kanske rättare sagt, vilka frågor är det nu som ligger stan mest om hjärtat med tanke på den fortsatta utvecklingen? Ja, det är ju otaliga frågor som stadsfullmäktige har att ta ställning till. På sista tiden har mycket betydelsefulla beslut fattats. Jag tänker då på bangårdsfrågan, hamnens utbyggnad och vattenfrågan som avser att skaffa gott dricksvatten till staden. Men vi har många andra problem att brottas med. Men det är ju bara naturligt för en stad som ständigt utvecklas, och det gör Helsingborg. Kanske är det nu många gånger svårare än förr att fatta avgöranden. Man vill ju planera för framtiden och undvika att misstag begås. Men en angelägenhet finns dock som alltid är aktuell för en stad, och inte minst för Helsingborg, nämligen byggnationen. Under de senare decennierna har stora områden tagits i anspråk för bebyggelse av olika slag. En för detta helsingborgare som inte varit stan på lång tid skulle säkert inte känna igen sig överallt, så har stan ändrat karaktär. Nya stora bostadsområden har vuxit upp inom olika delar av stan. Här möter oss en i alla avseenden modern bebyggelse med friliggande bostadshus där ljus och luft får fritt spelrum. Med den syn på tingen som nutidsmänniskan har följer också att man i stort antal bostadshus ordnat med fritidslokaler där småbarnen leker på dagarna och flickor och pojkar och äldre har sina sammankomster på kvällarna. När man nämner att helsingborgarna under 40-talet uppfört cirka 5000 lägenheter så blir man förvånad över att här ändå råder bostadsbrist. Det problemet har vi brottats med i många år nu, men vi får hoppas att även det ska lösas. Överhuvudtaget har vi inriktat oss på att få goda familjebostäder. Med tillfredsställelse ser vi hur enrumslägenheterna nu tar mycket mindre andel i produktionen än tidigare. Vi hoppas att den som besöker vår stad ska förstå att vi här i Helsingborg oförtrutet arbetar vidare i vår strävan att skänka trivsel åt dem som vistas och arbetar i vår stad.